Hej, jag heter Ola Berggren och min kompis och författarkollega Tommy Lundberg brukar när han ska beskriva mig säga att jag är genuint intresserad av människor, och det stämmer faktiskt. Jag är beteendevetare och har haft förmånen att jobba med många spännande, intressanta människor. Allt från barn som inte vill träffa sina föräldrar efter jobbiga skilsmässor till att utbilda polisens nationella insatsstyrka eller att handleda koncernledningar i Sverige eller utomlands. Eller att stötta och jobba med NHL-proffs. Men sedan 2,5 år tillbaks så har nog det bästa jobb jag någonsin har haft. Jag är vd, verkställande drömmare, brukar jag kalla det för Högbo Brukshotell. Och Högbo Brukshotell, det är faktiskt Sveriges största hotell. För i min värld är störst, kanske störst på ett annat sätt än vad du tror. Högbo Brukshotell, vi har faktiskt 116 bekväma rum. Vi har 13 moderna konferensrum. En prisad restaurang med 170 sittplatser. En trevlig bar med 56 stolar. Ett avkopplande spa med bastu och pool för 15 badande. Vi ligger knappt 2 timmar från Arlanda och 5 minuter från Sandviken. Vi har 500 fria parkeringsplatser. Vi har 2,2 kilometer konstfrusna skidspår. Vi har golfbana in på knuten, men det där är bara siffror. Det är faktiskt inte siffror som lockar gäster och medarbetare till ett hotell. Det är känslor. I min värld ligger ett hotells storhet inte i de fysiska faciliteter det kan erbjuda, utan i de människor som jobbar där. Och i det perspektivet vågar jag lova att vi är de absolut största hotellen i Sverige. Det är faktiskt så också. På Högbo Brukshotell så kan du fatta kloka beslut utifrån den miljö du vistas i. Du får massvis med energi också på Högbo Brukshotell. Vi är också väldigt glada att vi har ett tajt och nära samarbete med Beta Event 100 Octan och att vi får vara en energistation. Så välkommen och besök oss. Du kommer att fatta många kloka beslut.